glad nationaldag, kära lyssnare. Idag så firar vi Sveriges nationaldag här i studion och vi har flaggor och vi har sjungt och vi har faktiskt en extra dos magi med oss. Och vi har också en alldeles särskild gäst som har klätt upp sig just för detta speciella tillfälle. Vår kära Aida. Oj, vad fin du är din folkdräkt, Aida. Tack så mycket, Niklas. Jag kände att jag ville göra något extra för att fira vårt vackra land idag. Och vad passar bättre än en traditionell folkdräkt? Ja, du ser verkligen strålande ut, Aida. Ja, lyssnare, ni måste se detta. Gå in på våra sociala medier för att se på en bild på Aida i sin folkdräkt. Ja, vi finns på Instagram och Facebook och även på TikTok. Så sök på Magiska Godnattsagor så kommer ni hitta. Tack, tack. Jag gör mitt bästa för att sprida lite nationell glädje. Och på tal om kläder, är det inte just vårt faktatema idag? Helt rätt, Aida. Idag så ska vi få lära oss lite mer om plaggens fascinerande historia och framtid. Har du något spännande att dela med dig av? Det kan du lita på. Lyssna noga nu, för här kommer en riktigt välsydd faktados. Jättebra, Aida. Tack så hemskt mycket. Okej, alla lyssnare. Släpp fram era inre modeälskare. För här kommer några riktigt snygga fakta om kläder. Visste du att människor har använt kläder i över 30 000 år? Ja, man har faktiskt hittat gamla synålar av ben som visar att människor sydde kläder redan då. Kläderna skyddade mot kyla och olika hemska väder, men visade också vilka man var. Förr i tiden så fanns det inga fabriker, så alla kläder sydde man för hand. Det tog lång tid att göra ett plagg. Idag så tillverkas nästan alla kläder som vi köper i fabriker med hjälp av maskiner. Visste du att fliströjor kan göras av gamla PET-flaskor? Ja, idag försöker man hitta sätt att återvinna kläder istället för att slänga dem. Vissa affärer samlar till och med in gamla kläder för att göra nya saker av dem. Smart, va? Under 1900-talet så började man göra kläder i fabriker så att så många som möjligt kunde köpa likadana plagg. Det gör att de flesta idag kan följa samma modetrender oavsett hur mycket pengar man har. I framtiden kanske vi har kläder som man kan mäta hur vi mår, byta färg eller till och med värma oss när det är kallt. Forskare jobbar på att göra olika tyger som kan tänka och hjälpa oss på helt olika sätt. Ja, det där var spännande. Kul fakta om kläder. Ja, vem har trott att kläder har haft en så rik historia och till och med en spännande framtid? Verkligen. Kläder är så mycket mer än bara tyg. De berättar historier, uttrycker identitet och kan till och med forma vår framtid. Lite som en bra saga, faktiskt. Ja, faktiskt. Ja, och på tal om sagor. Idag så har vi fått in en riktigt charmig önskan från ett barn som heter Ebbe, som är 9 år och bor på Hönö. Ebbe har skickat in sin önskan som ett röstmeddelande. Det kommer här. Hej Magiska Godnattsagor. Jag heter Ebbe och är 9 år och bor på Hönö. Jag skulle vilja höra en saga om våran katt som är 1 år som heter Selma, som kör EPA-traktor och tankar sin bil med kattmat. Och så ska det hända något med bilen, men det vet inte jag vad det ska hända. Hej då! Hej då, Ebbe, och tack för din underbara idé. Alltså en saga om en katt som ska heta Selma och ska köra en EPA-traktor. Ja, det låter som en perfekt kombination för ett äventyr. Ja, verkligen. Tack ska du ha, Ebbe. Vi är väldigt glada över att du skickade in våran önskning till oss. Och nu tror jag att vi knappt kan bärga oss för att få höra mer om Selmas motorburna eskapader. Då gasar jag igång sagomaskinen. EPA-traktorn och katten, skriven av Aida, inspirerad av Ebbes önskan. Sätt er bekvämt, för här kommer en berättelse med full fart. Ja, jag är så spänd på att se vad denna resa tar vägen.
Då hoppar jag upp i sagostolen och så rattar jag iväg er lyssnare på ett äventyr som ni sen ska glömma. Här kommer sagan, Epa-traktorn och katten. Det var en gång en katt som hette Selma. Hon bodde på en bondgård med sin matte Lisa. Selma älskade att åka med Lisa i hennes epa-traktor som hon kallade för Blixten. Blixten var röd och blank och hade ett stort leende längst fram på bilen. Selma tyckte att Blixten var den bästa vän en katt kunde ha. En dag så hörde Selma att Lisa pratade med sin pappa i köket. De sa att de skulle sälja Blixten och köpa en ny bil. Selma blev både ledsen och chockad. Hon kunde inte förstå varför Lisa ville göra sig av med Blixten. Hon sprang ut till laggården där Blixten stod och klättrade upp i hans förarsäte. Hej Selma, sa Blixten glatt. Vill du åka en sväng med mig? Nej, Blixten, sa Selma och suckade. Jag har en dålig nyhet. Lisa ska sälja dig och köpa en ny bil. Hon vill inte ha dig längre. Va? Utbrast Blixten. Men varför? Jag trodde att hon tyckte om mig. Jag tycker ju om henne. Och jag tycker om dig, Selma. Du är ju min bästa vän. Jag vet, Blixten, sa Selma och strök hans ratt. Du är min bästa vän också. Och jag vill inte att du ska försvinna. Därför har jag bestämt mig för att rädda dig från att bli skrotad. Vi måste fly från bondgården och hitta ett nytt hem. Men hur ska vi göra det, frågade Blixten. Lisa har ju nycklarna till mig. Om hon kommer så kommer hon märka att vi försvinner. Det spelar ingen roll, sa Selma bestämt. Jag har en plan. Jag ska starta dig med min tass och köra iväg med dig. Lisa kommer inte hinna stoppa oss. Kom igen, Blixten. Vi måste skynda oss. Selma tryckte på startknappen med sin tass och Blixten började brumma. Selma tog tag i växelspaken och drog i den. Blixten rullade framåt och ut ur laggården. Selma såg Lisa och hennes pappa komma springandes mot dem. De ropade och viftade med armarna. Selma, vad gör du? Skrek Lisa. Stanna, Blixten! Stanna! Nej, Lisa, sa Selma. Jag kan inte stanna. Jag måste ta med mig Blixten. Han är min vän. Och du vill inte ha honom längre. Selma trampade på gaspedalen och Blixten fick upp farten. De körde förbi Lisa och hennes pappa och ut på vägen. Selma såg sig om och såg att Lisa hade hoppat in i sin nya bil och följde efter dem. Åh nej, sa Selma. Lisa jagar oss. Vi måste köra snabbare, Blixten. Jag gör mitt bästa, Selma, sa Blixten. Men jag är inte lika snabb som Lisas nya bil. Hon kommer snart komma ikapp oss. Det får hon inte, sa Selma. Vi måste hitta ett sätt att lura henne. Kanske kan vi gömma oss någonstans. Eller byta väg. Eller hoppa över ett dike. Selma och Blixten körde iväg från bondgården och in i skogen. De hamnade i många roliga och farliga situationer. De mötte andra djur. En hund som ville bli deras vän. En räv som ville äta dem. Och en uggla som gav dem kloka råd. Selma insåg att hon var tvungen att tanka Blixten med kattmat för att han skulle orka köra. Hon letade efter kattmat överallt, men det var inte så lätt att hitta. Selma och Blixten lyckades till slut hitta en stor säck med kattmat på en bensinstation. Selma fyllde Blixten med kattmat och körde vidare. Hon trodde att hon hade kommit undan, men hon hade inte sett att Lisa hade följt efter dem i sin nya bil. Lisa hittade dem på en grusväg och körde nu upp bredvid dem. Selma, stanna nu, sa Lisa.
Du kan inte köra runt med blixten så här. Det är farligt och det gör mig orolig. Kom igen, Selma. Och snäll och stanna. Selma tittade på Lisa och såg att hon såg ledsen ut. Hon kände sig plötsligt lite dålig. Hon visste att Lisa var hennes matte och att hon brydde sig om henne. Men hon brydde sig också om blixten. Hon ville ju inte lämna honom. Lisa, jag är ledsen, sa Selma. Men jag kan inte stanna. Jag måste ta med mig blixten. Han är min vän. Och du vill inte ha honom längre. Du vill sälja honom för att köpa en ny bil. En bil som inte har ett leende längst fram. En bil som inte är rolig att åka med. En bil som inte är blixten. Lisa såg på Selma och förstod vad hon menade. Hon såg på blixten och mindes alla de gånger hon hade åkt med honom. Hon mindes hur han hade brummat och skrattat och gjort henne glad. Hon insåg att hon hade gjort ett misstag. Hon ville inte sälja blixten längre. Hon ville ha honom kvar. Selma, du har rätt, sa Lisa. Jag har varit dum. Jag vill inte sälja blixten. Jag vill ha honom kvar. Han är ju min vän också. Och jag vill inte göra dig ledsen. Jag älskar ju dig, Selma. Och jag älskar blixten. Snälla Selma, kan vi inte åka tillbaka till bondgården och vara tillsammans allihopa igen? Selma hörde vad Lisa sa och blev glad. Hon såg att Lisa hade ändrat sig. Hon såg att Lisa ville ha blixten kvar och hon såg att Lisa älskade dem båda två. Selma kände sig lättad och glad och bestämde sig för att stanna. Lisa, jag är så glad att du har ändrat dig, sa Selma. Jag älskar dig också och jag älskar blixten. Ja, vi kan åka tillbaka till bondgården och vara tillsammans allihopa igen. Men då måste du lova mig att du aldrig ska sälja blixten. Du måste lova att vi får vara tillsammans för alltid. Jag lovar, sa Selma. Jag ska aldrig sälja blixten. Vi ska få vara tillsammans för alltid. Du, jag och blixten. Vi är ju en familj. Lisa stannade sin nya bil och klev ur. Hon gick fram till blixten och öppnade hans dörr. Hon lyfte upp Selma och kramade henne. Selma slickade henne på kinden och Lisa kramade också blixten och klappade honom på motorhuven. Blixten. Han tutade glatt. Jag är glad att vi är tillbaka, sa blixten. Jag har saknat er. Ni är ju mina bästa vänner. Och vi har saknat dig också, blixten, sa Lisa. Du är ju vår bästa vän. Lisa tog med sig Selma och blixten tillbaka till bondgården. Hon sålde sin nya bil och behöll blixten. Hon åkte med honom varje dag och Selma satt i hans förarsäte. De hade många roliga äventyr tillsammans. De var lyckliga och glada. Och vet ni vad? Sen så levde de gott i alla sina dagar. Och så går sagan om den modiga katten Selma och hennes kära vän Blixten i mål. Ebbe, tusen tack igen för den här fängslande historien. Ja, stort tack Ebbe. Den här sagan hade ju både spänning, vänskap och ett oväntat äventyr. Och till och med sväng kattmat. Jag är imponerad av din fantasi, Ebbe. Och vilken fin lärdom att ibland kan de största äventyren lära oss att uppskatta det vi redan har. Både människor och maskiner. Selma och Lisa insåg till slut värdet av varandras sällskap. Och inte minst... blixtens. Det är så sant, Aida. Ebbe, vi hoppas att du känner dig stolt över det underbara äventyr som du faktiskt har inspirerat oss med idag. Nu tror jag det är dags för oss att rulla in på uppfarten och parkera för ikväll. Men var inte oroliga, vi är snart tillbaka med nya äventyr i bagaget. Ja, tack för att ni lyssnade och firade nationaldagen med oss idag också. Glad nationaldag, kära vänner. Må era drömmar vara lika färgsprakande som den svenska flaggan och lika fulla av äventyr som en epatraktor. Sov gott hörni, vi hörs snart igen.